Hva har Europe som ingen andre har? Jeg vet ikke. Hva har vi for noe? Vi har talang. Vi er vakre å se på. Bland, i alle fall. Nej, men jag tror det är viktigt med melodier och en bra show, bra liveshow och sådär. Nu sägs det att dere spelar tung rock och någon vill bara kalla det slett klistret popmusik. Hvordan, det är ju inte så väldigt många tung rock tillhängare att se på konserterna deras. Nej, vi brukar inte kalla oss själva något speciellt. Vi brukar säga rockman, melodiös rockman. Det är svårt. Om några år kanske någon kommer på något bra namn. Man kan kalla vår musik för, men det finns inget bra namn. Eurorock. Ja. Så det är melodierna som är det viktigaste här? Ja, typ. Det ska vara drag också. Alltså, det är det vi vill ha. Alltså. Ös och melodi samtidigt. Jon Norum, vi sa att du var norrman. Och det säger vi inte för att vi har dålig skjult patriotisme. Men du är verkligen norrman. Det stämmer bra det. Ja. Norsk pass har du bevis det. Jag måste faktiskt bevisa att jag är... Norrbagge, om man säger så. Titta här. Norrbagge. Och du har inte tänkt att förändra det? Jag tänker inte göra det, nej. Jag är stolt över att vara norrman. Jag tänker inte bli svensk. Ja, du bodde i Vardö i 2 år, var det? 1,5 år. Ja. Sen, jag var 1,5 år, sen flyttade jag till Sverige. Mm. Så jag har bott i Sverige hela mitt liv, kan man säga. Mm. Och du är då storebror till Tone Norum, som också har en karriär innanför... Vad ska vi säga, samma Europe-stil då, med Joey Tempest som låtskriver och producent. Men som gitarrist, vilka förebilder har du? Nu är det ju han som har producerat Journey som har producerat deras plate. Är det amerikanska gitarrister du har hört mycket på? Nej, det är det inte. Det är mera från England och Tyskland som kommer från början. Det är väl, kan man säga, de vanliga som de flesta gitarrister har. Förebilder. Jimi Hendrix, Jeff Beck, Gary Moore, Michael Schenker, annat. Men Nils Horn är inte så tokig heller. Nej, det har ju kommit fler och fler från USA nu också som är duktiga gitarrister. Som Edvard Van Halen till exempel, min favorit för tillfället. Är Europe en grupp som trivs bäst på scen eller i studio? Det är nog på scen kanske. Ja, det tror jag också kanske. Fast det går sådär, det går i vågor liksom. När man har varit ute länge då längtar man in i studion. Och när man har varit inne i studion länge då längtar man ut och spelar. Så att det är olika.